Jaha, välkomna då till den här kursen 1DV 032, som är en fortsättningskurs på det som ni läste innan sommaren. Så vi tänkte att den här föreläsningen kommer vara mycket sammanfattning av det vi pratade om förra gången, eller hela förra läsperioden egentligen. Men vi börjar med en liten kursintroduktion, vad kursen innebär och hur den är upplagd. Vi ska bara se att allting fungerar med tekniken och sådär. Men det ser ut att göra det. Bra. Det är jag och John som håller den här kursen också, precis som förra kursen. Och oss vet ni hur ni kommer i kontakt med. Kursplanen hittar ni här. Den finns på kurshemsidan också. Det som ni bör tänka på är att vi behöver 021 bör ni ha klarat, för den var förkunskapskrav till förra kursen. Men ni behöver ju även 1DV031 eller motsvarande då. Och det kanske är några som inte är färdiga riktigt med den, som är kanske slutexaminationen kvar. Det kan vi väl tycka är okej. Vi kommer ha en uppsamling inom 2-3 veckor nu för det igen. Men hör gärna av er till oss i kursledningen om det är så att ni vill göra en omexamination på den kursen, så att vi vet det. Nu kommer jag ju på också, kanske ska jag igång den. Om ni har frågor på distans som ni vill ställa, så kan ni ställa dem direkt i YouTube-chatten eller via Slack-kanalen, kan jag ha igång den också där. Vi har ju en ny Slack-kanal för den här kursen som ni säkert förstår. Men det känns som att de flesta av er har hittat dit redan. Bra. Och vad står det då i kursplanen att ni ska lära er den här? Jag vill fortsätta lite med virtualiseringstekniker. Vi pratade rätt så mycket om den då i förra kursen. Applicerade lite det i praktiken också. En av de stora bitarna handlar om tjänstemodeller. Som ni kanske har talat om men inte vet så mycket om. Ja. Någonting as a service som ni säkert har talat om. Platform as a service, infrastructure as a service. Det ska vi prata lite om. Och vi kommer nu gå över. Nu har vi i förra kursen var det mer hur vi driftar operativsystemet, server. Och lite tjänster där. Nu ska vi mer få flytta fokuset mot en applikation. Hur vi driftar den och underhåller den på ett bra sätt. Vi kommer även titta lite på hur vi övervakar sin produktionsmiljö i slutet. Detta har vi valt att göra på det här sättet. Vi kommer vara två delar. Vi kommer påminna väldigt mycket om upplägget i förra kursen. Vi kommer ha den första delen kommer vara en liten sammanfattning av förra, så vi ser att ni kommer ihåg det som vi lärde ut där. Och sedan så går vi in i tjänstemodeller. Och där blir det mycket praktiskt. Så det kommer vara seminarium och en liten skriftlig uppgift som ni kommer göra där. Så det påminner mycket om den. Och i den andra delen så handlar det om applikationsdrift, hur vi driftar applikationer. Och där går vi mer praktiskt igen. Tyckte att det fungerade bra i förra. Vi kommer inte ha lika mycket föreläsningar. Vi lägger mer ansvar på er nu som studenter under andra året att hitta informationen. Vi hjälper er såklart. Vi kommer ha lite seminarier. Peer instruction kommer vi ha 3-4 stycken. Vi kommer också ha en del handledning såklart. Vi kommer ha 3 olika examinationsuppgifter. De första 2 kommer handla om den här första delen. Och det kommer vara i form av ett seminarium som kommer vara obligatoriskt att närvara på. Och en inlämningsuppgift, en skriftlig inlämningsuppgift. Så det blir mer den teoretiska delen. Och det kommer vara de första 4 veckorna ungefär av kursen. Nästkommande 5 veckor kommer att handla om den mer praktiska del. Och då kommer det att vara en muntlig examination som vi haft innan. Så det blir på samma sätt där. Som sagt, var de första 4 veckorna så tittar vi på återkoppla igen lite till virtualiseringstekniker och tjänstemodeller som är nytt då. Och hur man ska drifta applikationer. Mer teoretiskt kan man väl säga då.
Så ni kommer, uppgiften kommer vara också en liknande som ni hade i förra. Ni får ett gäng scenarion och ni ska ge rekommendationer vad ni tycker skulle passa bra i det här. Vi kommer egentligen bara en föreläsning och det är den här. Och den kommer mest vara en sammanfattning av, eller efter den här introduktionen kommer jag ha en liten föreläsning om vad vi pratade om i förra kursen. Två peer instructions och ett seminarie. Och där ser vi att jag har skrivit en deadline och det är ju den tiden som den redan är inbokad. Så försök att närvara vid den. Sen kommer det såklart någon examination på den lite senare. Det som inte riktigt syns här är att vi har också då, den här skriftliga inlämningen. Och den är söndagen i kursvecka 4. Så det är ju nästan en månad bort. Oj, här hoppar vi för fullt. Den andra delen, då blir det mer praktiskt. På ett liknande sätt där kommer ni få en större uppgift som ni ska lösa då, att sätta upp någon miljö. Vi är inte riktigt färdiga där, jag och John, hur det kommer se ut än. Vi kommer kanske ha en del övningsuppgifter som där vi gör som i förra kursen, att vi delar upp kanske problemet i lite mindre delar, men inte exakt samma som ni ska göra i slutexaminationen. Och sen har vi den här examinationsuppgiften. Det kommer förmodligen vara någon liten skriftlig del där, kanske en dokumentation eller någonting av det här systemet. Och sen en muntlig presentation med oss då den 27 oktober. Så där har vi datumen och allt sånt där för deadlines och annat. Litteraturen har vi ingen ny i den här, utan vi kan fortsätta på den boken vi hade innan. Och sen kommer mycket internetresurser såklart. År två, nu kommer vi också kasta in lite mer vetenskapliga artiklar. Att ni får läsa sådana och börja förstå hur de är uppbyggda och vad man kan få ut för vettig information ifrån dem. Så det kommer redan nu i första delen att ni ska få läsa lite sådana. Kurshemsidan, ja, där känner ni till. Där har vi, samlar vi all information. All diskussion och annat kör vi i Slack-kanalen. Har ni någonting som är av personlig karaktär så kan ni mejla kursledningen via den där mejladressen då. Ni behöver inte mejla mig eller John privat, utan den där går bara till mig och John egentligen. Så att då skicka heller till den, för då har ni större chans att någon svarar, för att den ser vi båda två. Yes. Några frågor så långt. Bra. Och ingenting på distans heller, hoppas jag. Nej, bra. Då byter vi presentationen.